undrar hur de tävlande är. Är de på väg upp? Här kommer nya järva äventyrare. Styr kosan mot fortet. Kom in! Välkomna! Skynda, skynda snabbare! Upp, upp! Nu ska vi se om du har en rapp tunga och ett gott huvud. Hör på nu, påstående. Mitt första är ett luftigt transportmedel. Mitt andra finns på lövträd. Mitt hela är tryckt papper som delas ut på gatorna. Äntligen någon av rätta virket. Bra, du har vunnit en nyckel. Den här gången behövs någon som är lugn och samlad. Har du någonsin varit i armén, soldat? Nu ska du åla som du aldrig ålat för och möta en ganska underlig motståndare. Vänta, får du se. Thank you.
fånge. Ni får träffa er medtävlare senare. Den här gången... Du var så nära att lyckas. Vad fick dig att tappa koncentrationen? Den här gången är de viktigaste egenskaperna styrka och uthållighet. Du var så nära att lyckas. Nåja, det blev i alla fall inte fast. Den här gången måste du tänka efter först och handla sen. Den här utmaningen kan vara en fälla, så håll ögonen öppna när du går in. Om dörren slår igen är du fångad.
Vilken katastrof. Ni får träffa er medtävlare senare. Den här gången krävs en vig tävlande. Erövra fortet. Hitta bästa vägen upp. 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 Vad hände? Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Den här gången behövs någon som är smart. Alltsammans förgäves. Vad fick dig att tappa koncentrationen? Den här gången behövs en stark person. Du var så nära att lyckas. Nåja, det blev i alla fall inte fast. Den här gången måste du tänka snabbt och ha god syn. Du får ett rent huvudlöst problem med damen där inne. Du kommer snart att förstå varför.
Bra jobbat. Bra. Du har vunnit en nyckel. Den här gången behövs någon som är snabb och modig. Vad hände? Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Den här gången behövs någon som är smart. Du hittar det du letar efter i mitten. Flytta en fyrkant i taget. Flytta en fyrkant i taget.
allt sammans förgäves. Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Den här gången behövs en stark person. Det är som biljard. Du måste valla mot sidorna. Bra jobbat! Bra! Du har vunnit en nyckel. Den här gången är stadiga nerver och snabbhet det viktigaste. Okej, hjärtekrossan. Sikta på hjärtat. Sikta noga på mitten. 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 Det var snabbt. Bra! Du har vunnit en nyckel. Den här gången krävs en vig tävlande. Ah.
allt sammans förgäves. Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Den här gången vill jag ha en stark soldat. Ett litet råd. Tänk dig för och akta dig för fallgroparna. Tänk på hur man spelar kula. Det var snabbt. Bra. Du har vunnit en nyckel. Den här gången är stadiga nerver och snabbhet det viktigaste. Glöm inte att ta nyckeln. Du var så nära att lyckas. Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Den här gången vill jag ha en stark soldat. Det här rummet kallar vi för kapellet. Håll tiden här på Fort Boyard. Vänta till rätt ögonblick innan du släpper. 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 Försiktigt, stoppa den inte med handen. Sikta noga. Vänta till rätt ögonblick innan du släpper. Sikta noga. Vänta till rätt ögonblick innan du släpper. Allt sammans förgäves. Vad fick dig att tappa koncentrationen? Den här gången vill jag ha en stark soldat.
Det är som biljard. Du måste valla mot sidorna. Vad hände? Nåja, det blev i alla fall inte fast. Den här gången är stadiga nerver och snabbhet det viktigaste. Erövra fortet. Hitta bästa vägen upp. Hitta bästa vägen upp. Hitta bästa vägen upp. Vad hände? Vad fick dig att tappa koncentrationen? Den här gången är stadiga nerver och snabbhet det viktigaste. Glöm inte att ta nyckeln. Du var så nära att lyckas. Vad fick dig att tappa koncentrationen? Den här gången är stadiga nerver och snabbhet det viktigaste. Du var så nära att lyckas. Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Den här gången behövs någon som är lugn och samlad. Har du någonsin varit i armén, soldat? Nu ska du åla som du aldrig ålat för och möta en ganska underlig motståndare. Vänta, får du se. Thank you.
visste att vi kunde lita på dig. Bra. Du har vunnit en nyckel. Den här gången måste du tänka snabbt och ha god syn. Du hittar det du letar efter i mitten. Flytta en fyrkant i taget. Alltsammans förgäves. Nåja, det blev i alla fall inte fast. Den här gången är stadiga nerver och snabbhet det viktigaste. Okej, hjärtekrossan, sikta på hjärtat. Sikta noga på mitten. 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 Du var så nära att lyckas. Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Den här gången behövs någon som är lugn och samlad. Du var så nära att lyckas. Nåja, det blev i alla fall inte fast.
den här gången måste du tänka efter först och handla sen. Vad hände? Vad fick dig att tappa koncentrationen? Den här gången behövs någon som är snabb och modig. Bra jobbat! Bra! Du har vunnit en nyckel. Välj den röda eller svarta utgången. Svart. Svart. Utmärkt. Det var trevligt att ses igen. Ska vi hålla dig fången till slutet av spelet? Välj den röda eller svarta utgången. Röd. Svart. Du har inte klarat det än. Spelledare, bered er på att ta emot de tävlande. Ni står inför spelledarnas utmaningar. Ni ska försöka klara de olika utmaningarna för att få så mycket tid som möjligt i skattkammaren. För varje utmaning ni klarar får ni 25 sekunder av spelledarna. Är ni klara? Då börjar vi. Nu måste ni möta spelledarna. Kom fram till det här bordet. Framför er har ni pinnar. Ni kan ta en, två eller tre pinnar varje gång. Ni får inte ta den sista. Spelledaren börjar nu. Bra! Ni lyckades. Jag behöver en spelare.
Kom fram till det här bordet. Jag behöver en spelare. Kom fram till det här bordet. Som ni ser finns det svarta, vita och röda kulor. Jag visar er hur de ska ligga och sedan döljer jag det igen. Ni måste lägga ut kulorna exakt likadant, så snabbt som möjligt och i rätt ordning. Vid det första felet ni gör förlorar ni. Titta noga. Bra! Ni lyckades! Nu måste ni möta spelledarna. Kom fram till det här bordet. Som ni ser finns det svarta, vita och röda kulor. Jag visar er hur de ska ligga och sedan döljer jag det igen. Ni måste lägga ut kulorna exakt likadant, så snabbt som möjligt och i rätt ordning. Vid det första felet ni gör förlorar ni. Titta noga. Bra! Ni lyckades!
Nu måste ni möta spelledarna. Kom fram till det här bordet. Adjö, spelledare. Bra gjort. Nu har ni alla 7 nycklarna. Då sätter vi igång. Kom upp! Uppåt var det! Nu ska vi se om du har en rapp tunga och ett gott huvud. Hör på nu. Jag kan vara ett avgörande prov. Lek inte med mig. Tar jag fart står lågorna höga. Försök igen. Ett förslag till. Försök nu, säg något. Jag kan vara ett avgörande prov. Lek inte med mig. Tar jag fart står lågorna höga. Försök igen. Ett förslag till. Äntligen någon av rätta virke. Bra, du har hittat en ledtråd. Då så, ska vi fräscha upp minnet. För den här uppgiften behövs någon som är smart. Du får ett rent huvudlöst problem med damen där inne. Du kommer snart att förstå varför.
Bra jobbat. Bra. Du har hittat en ledtråd. Med så många ledtrådar borde ni klara det. För den här uppgiften behövs någon som är smart. Blunda inte. Ledtråden är skriven på terrassen. Bra. Du har hittat en ledtråd. Då så ska vi fräscha upp minnet. För den här uppgiften vill jag ha en stark soldat. Du var så nära att lyckas. Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Fundera över lösenordet i några sekunder. För den här uppgiften behövs någon som är snabb och modig. Blunda inte. Ledtråden är skriven på terrassen. Bra. Du har hittat en ledtråd. Med så många ledtrådar borde ni klara det. För den här uppgiften behövs någon som är snabb och modig. Vad hände? Nåja, det blev i alla fall inte fast. Med så många ledtrådar borde ni klara det.
för den här uppgiften vill jag ha en stark soldat. Du har ett pilskott på dig att hitta ledtråden. Allt sammans förgäves. Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Fundera över lösenordet i några sekunder. För den här uppgiften vill jag ha en stark soldat. Det här rummet kallar vi för kapellet. Håll tiden här på Fort Boyard. Sikta noga. Du var så nära att lyckas. Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Med så många ledtrådar borde ni klara det. För den här uppgiften vill jag ha en stark soldat. Du har ett pilskott på dig att hitta ledtråden. Du var så nära att lyckas. Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Med så många ledtrådar borde ni klara det. För den här uppgiften är stadiga nerver och snabbhet det viktigaste. Du var så nära att lyckas. Vad fick dig att tappa koncentrationen? Fundera över lösenordet i några sekunder. För den här uppgiften är de viktigaste egenskaperna styrka och uthållighet. Du var så nära att lyckas. Vad fick dig att tappa koncentrationen? Då så, ska vi fräscha upp minnet. Allihop till skattkammaren.